Kapitel 19 Mariam Maria I Guds, den nåderikes, den barmhärtiges namn. Kaf har jag en sad. Detta är en berättelse om hur din herre bevisade sin tjänare Sakarias sin nåd. När han i en tyst, innerlig bön bad till sin herre, sade han, Herre, min kropp har blivit svag och mitt huvud har vitnat, men aldrig har du, Herre, låtit mig gå ohörd ifrån dig. Jag oroar mig vid tanken på vad mina närmaste och mina medbröder kan företa sig när jag är borta. Min hustru har varit ofruktsam. Skänk mig av nåden i son och efterföljare, som kan bli min arvinge och arvinge till Jakobs hus och gör honom sådan att du finner behag i honom. Svaret gavs av änglarna, hör, Sakarias, det glada budskapet vi ger dig. En son skall födas åt dig, som skall bära namnet Johannes, vi har inte gett någon före honom detta namn, säger Gud. Sakarias och det, Herre, hur skulle jag kunna få en son, när min hustru är ofruktsam och jag är en skröplig och orkeslös åldring. Ängeln svarade, det skall bli som jag har sagt. Din herre säger, detta är lätt för mig, jag har förutskapat dig ur ingenting. Sakarias sade, herre, ge mig ett tecken. Engen svarade, det tecken du begär är att du under tre dagar inte skall tala till människor fastän din tunga är hel. Och han gick ut ur helgedomen till sitt folk och tecknade åt dem att de morgon och afton skulle lovprisa Gud. När sonen föds och växte upp sade vi Johannes. Håll med kraft fast vid vår skrift. Och vi skänkte honom visdom redan i hans tidiga ungdom. Och som vår särskilda gåva ett ömt sinne och viljan till renhet och han fruktade Gud. Och var en god son tillgiven sina föräldrar och visade sig aldrig övermodig eller trotsig. Guds fred var med honom den dag han föddes och skall vara med honom den dag han dör och den dag då han skall uppväckas från de döda. Och minns vad denna skrift har att säga om Maria. Hon drog sig ifrån de sina till ett avskilt rum i öster och lät dem förstå att hon ville vara i osturdhet genom att andringa ett förhänge. Och vi sände till henne vår ingivelses ängel som uppenbarade sig för henne i en välskapad mans skepnad. Då ropade hon, jag ber om den nåderikes beskydd mot dig. Kom inte nära mig om du fruktar Gud. Ängeln sade, jag är ingenting annat än en budbärare från din herre med hälsningen jag skall skänka dig en son, ren och rättfärdig. Hon sade, hur skulle jag, som ingen man har rört, kunna få en son? Jag har aldrig fört ett lösaktigt liv. Engen svarade, det skall bli som jag har sagt. Din herre säger, detta är lätt för mig och det sker för att han skall bli ett tecken för människorna och en symbol för vår nåd. Så har vi beslutat. Och hon blev havande och drog sig undan med sin börda till en avlägsen trakt. Och när hennes tid var inne drev henne födslovåndorna att ta stöd mot en palmstam och hon utbrast. Ack om jag hade fått dö och överlämnas åt glömskan innan detta skedde. Då hörde hon någon som ropade nedifrån palmens rot, sörj inte. Din herre har låtit en bäck rinna upp under dina fötter. Och ruska på palmstammen så skall mogna och saftiga dadlar falla ner omkring dig. Ät och drick och var vid gott mod. Och om du skulle bli varsen mänsklig varelse, låt honom då veta att du har avlagt ett löfte till den nåderike att avhålla dig från tal och att du därför idag inte skall tala till någon människa. I sinom tid återvände hon till de sina med barnet på armen. Då sade de, Maria, du har gjort något oerhört. Du är Arons syster, din fader var inte en dålig människa och din moder var inte en lösaktig slampa. Då pekade hon på barnet. Men de svarade, hur skulle vi kunna tala till ett spädbarn nu som ligger i sin linda? Då talade han till dem, jag är Guds tjänare. Han har gett mig uppenbarelsen och kallat mig till profet. Han har välsignat mig, var jag än befinner mig, och befallt mig att så länge jag lever förrätta bönen och ta mig an de fattiga. Och att älska min moder och visa henne aktning, och han har inte gjort mig till en eländig tyrann. Guds fred var med mig den dag jag föddes och skall vara med mig den dag jag dör och den dag då jag skall uppväckas från de döda. Detta är med sanna ord Jesus, Marias son, om vars natur de tvistar. Guds majestät förbjuder att han skulle ha en son, stor är han i sin härlighet. När han beslutar att något skall vara, säger han endast till det, var? Och det är och Jesus själv sade, Gud är min herre och er herre, honom skall ni dyrka. Detta är en rak väg. Men de sekter som uppstod genom splittringen bland efterföljarna av äldre uppenbarelser är sinsemellan oense om Jesus. Varna de som förnekade sanningen. En olycksdiger dag kommer de att få bevittna fruktansvärda ting. Hör deras rop och se hur de beter sig när de förs fram inför oss. Men idag, i denna värld, är de orättfärdiga uppenbarligen helt fångna i sina misstag. Varna dem därför för jämmerns och grämmelsens dag, då allt skall fullbordas och Guds domar falla, nu gör de sig inga bekymmer för denna dag, de tror inte ens att den skall komma. Vi skall förbli när jorden och allt på den har förgått och det till oss alla skall föras åter. Och minns vad denna skrift har att säga om Abraham, han var en man av sanning och en profet. Och han sade till sin fader, fader. Varför tillber du stenar som varken kan höra eller se och som är dig till ingen nytta? Fader. Jag har fått del av en kunskap som du inte har fått del av. Följ mig, så skall jag visa dig en rak väg. Fader Dyrka inte djävulen, djävulen som gjorde uppror mot en nåderike. Fader Jag fruktar att Guds straff skall drabba dig och att du då skall inse att du varit djävulens vän. Fadern sade, hatar du mina gudar, Abraham. Om du inte upphör med detta tal, skall jag laga så att du blir stenad. Ge dig nu av och låt mig slippa se dig under lång tid. Abraham svarade, fred vare med dig. Jag skall be till min herre, att han förlåter dig. Han har alltid varit god mot mig. Och jag skall dra mig undan från er alla och från det som ni anropar i Guds ställe, och jag skall anropa min herre och ingen annan. Kanske hör han min bön. Och sedan han lämnat dem och det som de dyrkade i Guds ställe, skänkte vi honom Isak och Jakob och kallade dem båda till profeter. Och vi gav dem del av vår nåd och lätt, senare släkten hålla dem högt i ära som sanningens män. Och minns vad denna skrift har att säga om Moses. Han var en av de utvalda, Guds sändebud, och profet. Vi kallade på honom från bergets sinning högra sida och drog honom in till oss i en hemlighetsfull gemenskap. Och i vår nåd gav vi honom som medhjälpare hans broder Aron och kallade honom till profet. Och minns vad denna skrift har att säga om Ismael. Han stod alltid vid sitt ord och han var Guds sändebud och profet. Han förmanade sitt folk att förrätta bönen och att ta sig an de fattiga. Och Gud var nöjd med honom. Och minns vad denna skrift har att säga om i Dres. Han var en man av sanning, en profet. Och vi upphöjde honom till en hög värdighet. Dessa är några av de profeter som Gud välsignade med sina gåvor. Adams ättlingar och ättlingar till dem som vi räddade tillsammans med Noa i arken, Abrahams och Israels ättlingar, alla hörde till dem som vi har väglett och utvalt. När de hörde den noderikes budskap föll de ned på sina ansikten i tillbedjan medan deras ögon fylldes av tårar. Men efter dem kom människor av sämre halt. De lät bönen falla i glömska och gick dit deras passioner drev dem, de skall drabbas av bitter besvikelse. Det gäller inte de som visar ånger och blir troende och lever ett rättskaffens liv. De skall stiga in i paradiset och ingen orätt skall tillfogas dem. Det är Edens lustgårdar, som den nåderike har lovat sina tjänare och vars salighet övergår allt vad de kan föreställa sig. Hans löfte blir alltid verklighet. Där skall de inte höra tomt och meningslöst tal, men hälsas med fredshälsningen, och där skall de få, morgon och afton, allt vad de behöver för sitt välbefinnande. Detta är paradiset som vi skall ge i arv åt våra gudfruktiga tjänare. Änglarna säger, vi stiger inte ner annat än på din herres befallning, det som vi kan uppfatta, det som är dolt för oss och allt det som är däremellan ligger i hans hand. Och din herre glömmer ingenting. Herren över himlarna och jorden och allt som är emellan dem. Dyrka honom därför utan att förtröttas i din dyrkan. Känner du någon som kan kallas hans namne? Och människan som förnekar sanningen säger. Skall jag sedan jag en gång är död stiga fram till nytt liv? Minst då inte denna människa att vi förut skapade henne ur ingenting? Vid din herres namn. Vi skall förvisso samla dem på uppståndelsens dag, liksom de onda väsen som ledde dem på avvägar, och vi skall släppa dem på knäna fram till helvetets rand. Sedan skall vi från varje grupp dra fram dem som gick längst i sitt trots mot en nåderike. Det är nämligen vi som bäst vet vilka som är mest förtjänta av att svedas av dess lågor. Ingen av er skall slippa ifrån denna syn. Det är din herres fasta beslut. Därefter skall vi föra dem i säkerhet som fruktade Gud. Men de orättfärdiga lämnar vi kvar där, hukande på sina knän. Och när våra klara budskap läses upp för dem, säger förnekan av sanningen till de troende, vilken av våra båda grupper lever under bättre villkor och visar större aktning vid våra möten. Men hur många släkten har vi inte låtit gå under före dem, människor som levde i större bekvämlighet än dem och som överträffade dem även i yttre glans. Säg, måtte den nådrike bevilja dem som så envist håller fast vid sina misstag ett långt uppskov. Och låt dem säga vad de säger, till dess de ser det som de varnades för, antingen det straffet, i denna värld, eller den yttersta stunden, och inser vilken av de båda grupperna som är i ett sämre läge och har ett svagare stöd. Gud ger dem som vill låta sig ledas en allt klarare insikt om var den rätta vägen går. Det bestående goda du gör är det bästa inför din Herre och ger den bästa avkastningen. Vad anser du om den som, fastän han förnekar våra budskap, säger, helt visst skall både rikedom och många av söner komma på min lott. Har han kanske fått se in i framtiden eller har han fått till stånd en överenskommelse med den nåderike? Visst inte. Vi skall skriva ned vad han säger och vi skall förlänga hans straff i nästa liv. Det som han talar om skall återgå till oss. En dag skall han stiga fram ensam inför oss, utan rikedomar, utan söner, utan stöd. Dessa människor har nämligen tagit sig för att i Guds ställe dyrka gudar som de tror skall ge dem mera makt och ära. Nej, de misstar sig. De som var föremål för deras dyrkan de skall tvärtom på och domens dag svära sig fria från denna dyrkan och bli sina forna anhängares motståndare. Ser du inte Muhammad att vi släpper de onda krafterna lösa mot sanningens förnekare så att de ägar dem vidare i förnekelse och trots? Ha därför inte så bråttom att nedkalla vårt straff över dem. Vi håller räkning på de dagar som återstår för dem. Den dag då vi samlar de gudfruktiga inför den nåderike i en ärofull församling och låter de obotfärdiga syndarna drivas ned i helvetet, så som boskapen drivs till vattningsstället. Den dagen skall ingen kunna tala till förmån för en annan än den som har slutit förbund med den nåderike. Och de säger den nåderike har avlat en son. Ni har här häryttrat något oerhört. Något som skulle kunna spränga himlarna i stycken och få jorden att rämna och bergen att störta i djupet. Att människor går så långt att de tilldelar den nåderike en son. Föreställningen att den nåderike har avlat en son är oförenlig med hans gudomliga majestät. Ingen av de varelser som befolkar himlarna och jorden kan nalkas den nåderike annat än som hans tjänare. Han vet deras antal, var och en är räknad. Och var och en skall på uppståndelsens dag stiga fram ensam inför honom. Den nådrike skall låta, mycket när kärlek komma dem till del, som tror och lever ett rättskaffens liv. Och så har vi gjort denna skrift, lätt att förstå, förmedlad på ditt eget språk, Muhammad, just för att du med den skall förkunna ett kärleksfullt budskap om hopp för de gudfruktiga och varna de som vill bestrida och sätta allt i fråga. Hur många släkten har vi inte låtit gå under före dem, och nu kan du se skymten av någon av dem som förintades, eller ens förnimma en viskning från dem. Denna översättningen är tagen från boken Koranens budskap. Översatt av Muhammad Knut Bernström. Vi på denna kanal har ett godkännande att använda texten av islamguiden.com.